Bernhardsson då i ledningen. Folkvagn där nere, 1600 som står på tvären av ett åt fel håll. Nummer 42, Andersson i Norrköping. Gärna där av nummer 69, Jesper Argus i Norrköping. Kom igen, gubbar jävel. Bernhardsson på i ledningen då. Det är Svensson där som jagar på andra platsen. Kommer de här borta. Fortfarande Bernhardsson. Jesper Argus. Just den här målkurvan där. Nu kommer han i kanten där han står där på Bernhardsson. Det är gul flagg. Nu kan han attackera. Werner Svensson jobbar på 4. Han känner vittringen där borta. Werner i kantkurvan. Fortfarande Bernhardsson i ledningen. Kan hålla hela vägen. Nu ska Werner hitta den öka. Kom igen Bernhard. Marcus Bernhardsson efter en barvåga. Genom målkurvan här på vägen mot Seger. Det är senorna. Kommer Nick Andersson närmare också. Marcus Bernhardsson. Före Werner Svensson. Nick Andersson. Och på fjärde får vi nummer 69, Jesper Argus.